Med husbil från Sverige till Tyskland, exempelvis Stenaline Göteborg-Kiel, eller Finnlines Malmö-Travemünde, eller TT-Line Trelleborg-Travemünde, eller TT-Line eller Stenaline Trelleborg-Rostock, eller FRS Ystad-Sassnitz, eller 4C Helsingborg-Helsingör för att sedan köra vidare, exempelvis Scandlines Röby-Puttgarden, eller Scandlines Gesser-Rostock, eller slutligen broar Öresundsbron och Stora Bältsbron. Då kollar vi första färjan, det är Stena Line från Göteborg till Kiel, 3990 med hytt, och det tar drygt 15 timmar. Snabbare går det med Finnlines från Malmö till Travemünde, det tar bara 9 timmar. En dagtur 1242, riktigt bra pris, och en nattur med hytt 2842. Helt okej det också. TT-Line som går både till Travemünde och Rostock. Till Travemünde tar det 7,5 till 9,5 timme. Dagtur 14,90 och nattur 49,30. Ja, 49,30, inget annat. Sen går den båten också som sagt till Rostock. Den tar det bara 5,5 timme. En dagtur 14,90 och en nattur med hytt 32,50. Till Rostock från Trelleborg kör också Stena Line. Och där går det på 16,16 från dagtur och nattur med hytt 36,80. Och så har vi FRS, den snabba båten ifrån Ystad med rederiet FRS. 4 timmar bara, 294 euro, eller i svenska pengar cirka 2910 dagskurs. Häftigt. Tittar vi på Helsingborg, Helsingör, min gamla hemstad. Gamla Scandlines, nej det är inte längre, det är 4C nu för tiden. 20 minuter bara. Och dyrt som pågår, 2000 spänn. Och klassikerna, Scandlines. Röby-Puttgarden, 50 minuter. Getz och Travemünde, drygt 2 timmar. Priset är samma, 16,90. Broarna, det är väl härligt att kunna köra hela vägen till Tyskland. Först Öresundsbron och sen då Stora Bältsbroarna. Priset totalt för min bil som är 7,5 meter, 1726. Det är suveränt om man ska att västra Europa. Ja, gott folk. Det var en genomgång av de alternativ man har om man ska ta husbilen med sig ner till Tyskland. Priserna gäller 25 mars, en torsdag, och tillbaka torsdagen efter den 1 april. Andra tider, andra datum, andra priser givetvis, men ungefär trots allt. Oftast är det billigare man väljer udda dagar, mitt i veckan exempelvis. Kolla på nätet, jämför priser, boka. Det ska vi göra nu snart. Vi räknar med att corona lämnar oss och då ska vi ut till Tyskland igen, tänkte vi någon gång i mars. Antagligen blir det broar då, över sunden och bort mot Nordsjökusten. Och så blir det ett antal resor till sommaren också givetvis. Vi ses igen nästa vecka, tänkte jag. Vi ska nämligen göra en liten film uppifrån Bengts Jörkelunga. Vi ska upp och fixa en liten skada på bilen. Och fram till dess, ha en riktigt, riktigt bra första advent. Och glöm nu inte, snälla, prenumerera på kanalen och gilla filmen. Så blir jag glad. Vi ses igen. Ha det gött. Lasse från maskahusbil.se.